Ja, gott folk, nu är det en nyhet som vi alla längtar efter på våren och det är att vi öppnar nu för spel på Sommargriner onsdagen den 20 april. Tidsbokning är öppen nu för bokningar. Vi har haft lite tid för prepareringsarbetet med grinerna inför att vi öppnar på grund av vädret såklart och vi hoppas och tror att ni har förståelse för detta. På grund av detta vi har alltså ett lågt reducerat green fee just nu, 300 kronor alla dagar, alla tider. Golfbilar är tillåtna såklart och det är bara hero att köra. Reception och restaurang är öppet alla dagar i veckan. Öppettidsinformation finns på hemsidan. Driving range finns öppet alltså alla dagar i veckan. Första klubbtävling den äger rum alltså den 24 april och anmälningen är öppen för den nu. Och vi startar den här golfsäsongen med att påminna varandra om att laga sitt nedslagsmärke, lägga tillbaka torvorna och kratta bunkerna efter sig. Nu kör vi en lång och rolig och framgångsrik säsong tillsammans. Välkommen, vi ses på klubben.